Hej och välkommen till den här videon där jag ska visa ett spel som heter Confident och har kommit ut nu i ett nordisk upplaga. Jag vet faktiskt inte om den finns på engelska. Antagligen finns den det. Men det här är i alla fall den nordiska upplagan då av frågespelet och gissningsspelet Confident. Det här är ett spel som jag tror passar superbra på en fest eller ett kalas eller möjligtvis en julfest med släkten. Uh, och det är precis det som jag tänker spara det här spelet till att spela med dem. Uh, om vi tittar på spelet, öppnar lådan här. Så har vi ett svarsbräde. Och vi har en väldig massa kort här. Och de här korten, ska vi säga här. Nej, där är jättemånga. Säkert hundratals kort. Uh, och de här korten, på de här korten så finns det frågor där. Och det som är speciellt med det här eh, spelet är att när du ska svara på en fråga så använder du dig av en sån här liten kartongbit med tryck på som står Confident på andra sidan. Och eh, här finns ett par olika fält. I det här första fältet här uppe så skriver du den nedre gränsen av vad du tror svaret är. Och i det här fältet så skriver du den övre gränsen. Vi ska titta på en fråga alldeles strax, men jag ska bara visa rutorna. Och i den här mittelrutan så skriver du skillnaden mellan övre och undre gränsen. Spannet alltså. Sen finns det några extra regler som man kan lägga på som blir lite extra kul här nere då. Men till exempel, om vi tar en fråga som ett exempel här. Nu bränner jag den här frågan så att ni som köper spelet får kanske undvika att använda den här frågan. Men eh, som till exempel, hur hög var världens högsta hund? Eh, ja, var? Ja, det, Jag vet inte om det är ett grammatiskt eh, spel eller eh, hunden är död antagligen. Eh, eller vad det nu är. Men det här står i alla fall stående på fyra ben i centimeter. Så om jag då gissar till exempel, nu vet jag redan svaret men jag låtsas att jag inte vet det. För att jag gör den här videon då. Jag tänker mig att den här hunden skulle vara minst 110 cm. Och högst 170 cm. Och då är ju alltså skillnaden mellan övre och undre gränsen 60. Och när man då som lag eller som person, lag är förmodligen roligast för att man kan då snacka ihop sig om de här frågorna. Och när man då har gjort det här i lönndom och inte visat de andra lagen, så när det är dags att visa svaren så visar alla sina svar samtidigt. Och när man visar sitt svar så, så får man då poäng för. Tre poäng för om man är den som är närmst. Man är alltså inom spannet 110 till 170. Men eh, den som får tre poäng, det är den som är inom spannet plus har det minsta eh, sp spannet. Som här var 60 till exempel. Eh, finns det andra lag som har ett spann eh, som är mindre så får de helt enkelt poängen istället. Är det så att man är inom spannet men att man eh, har eh, Lite högre spann här om man inte är bäst så får man ett poäng. Och nu ska vi se vad svaret var. Tittar vi på kortet här. 112 centimeter. Så jag klarade ju det galant ju. Men hade det till exempel varit ett annat lag som hade grivit 110 till 120. Då hade de haft ett spann på 10 och då hade de vunnit poängen, poängen istället i alla fall. Så enkelt är detta spelet. Det finns några extra regler också. Jag kan sudda med den här. då, det gick bra. Jag ska visa extra reglerna. Så det kan göras sen. Eh, extra reglerna, jo just det. Precis. Här nere finns då några sådana här boosts som man kallar det. Och det står i regelboken att när du kan principen för spelet så kan du liksom lägga på det här med boost. Och då finns det en som heter Kopiera. Där får du göra en gång per spel, så att säga. Det betyder att du skriver en annan spelare, ett annat lags namn här i den här rutan. Och ingenting här. Det betyder att du kopiera deras svar. Så deras svar blir dina svar. Är det så att de får tre poäng så får du tre poäng. Är det så att de får noll poäng så får du noll poäng. Sen finns det byta och det är två andra spelare. Du skriver två olika lag i den här rutan byta och då får det laget de här två lagen byta sina sådana här kort efter att de har visat dem. Så det här går ju förstöra för det bästa laget helt enkelt. Och sen så dubbla. Och då, där kan du skriva, där står det, det faktiskt ditt namn. Men när du använder den här under spelets gång så får du dubbla poäng om det nu är så att du är fullkomligt säker på att du kommer att ta en trepoängare här. Så det är ju en, ett ypperligt tillfälle att dubbla sina poäng. Är man osäker så givetvis, noll är ju inte mycket att dubbla. Så det är, då är det beslut man får ta under spelets gång. Här finns ett par olika bräden. Svårare än så var det inte. Här hade vi frågor i massor. Eh, där det handlar om spann alltihopa. Det här spelet tror jag är perfekt som jag sa innan på en eh, jul... Eh, ja, jag kommer i alla fall att ta fram det på julfesten för släkten och köra det istället för den gamla vanliga eh, frågesporten. Tror jag ett fint nytillskott. Ja, det var Confident. Ha det så bra så länge. Hej då!